kiss and I touched and I guess it jerant, but what in Danny's eye? Going in great trouble then. I can't dart is it. Dart can't motorcycle. I go down and want free, but this but you can't kick the gas metal. Jag kan bara stoppa ett gas för att Kim motorcykel har. Vad tänkte du? Jag har aldrig varit i båten i huskolan och dalen. Men så tyst, kom igen. Vad är det? Det var kvinnor för att gaskar kolen. Vad kan vi ha med din på Nej. Då ser han hur grej jag tyckte det mål jag. Du är en tråkig tjej, slår dig av gillom och marr, du är som för mig.